Idag ska jag äntligen bli färdig och sätta ut alla mina potatissticklingar. Häng med så får ni se hur jag gör. Potatissticklingarna som jag ska sätta idag, de drev jag upp för ett par veckor sedan. Vi kan titta tillbaka på hur det gick till. Ska du sitta där? Var ska jag sitta då? Jag brukar beställa potatisar från genbanken både i Sverige och i Tyskland. De har ju ett sortiment som inte finns i den kommersiella handeln. Här har vi en norsk potatis som heter Saga. Den ser ut så här. När man får potatisar från genbank så får man ofta ganska små. Och man får väldigt sällan mer än 3 stycken. Så att nu ska jag då sätta dem och förbereda pulsstartsmetoden för att man ska kunna få sticklingar att sätta. Då gör vi så här. Vi går till godisaffären. Och sen köper vi massor med godis och äter upp så vi blir sjuka. Eller om man inte vill det så kan man ju fråga om man kan få några tomma burkar. De här är ganska bra för de är djupa. Jag har lite jord i botten. 1-2 centimeter bara. Och sen lägger jag potatisarna så här. Så. Jag ska ha en sorts potatis till här bredvid. Ska vi se här vad vi kan ha för någonting som är... Här kan vi ta en som ser lite annorlunda ut. Det här är Linzer Höler heter den. Och innan jag glömmer bort vad det är för potatisar jag har satt så kan jag få sitta där när jag skriver, Lennart. Jag får sitta lite på kanten för att pudern ska få plats. Jag bara skriver på lådan vad jag har för någonting på varje sida. Så står det på lådan vad det är för potatisar. Nu ska jag ta in den här burken i rumstemperatur. Potatisen ligger ju djupt begraven under jorden så att den behöver inte stå ljust i början. Men rumstempererat, runt 20 grader är bra. Då blir potatisen glad och växer fort. När den har kommit in så vattnar jag lite grann. Inte mycket så det blir riktigt vått utan bara så jorden blir lite mer fuktig. Sen tar det lite drygt 2 veckor. Så kommer potatisarna ha brutit igenom här så man ser små blad. Och då är det dags att gå vidare till nästa steg. Nu har jag ungefär 10 sorters potatisar som jag ska plantera så här. Så jag har att göra en liten stund. Och sen kommer vi tillbaka och ser vad vi ska göra när de har vuxit lite. Nu är det den 4 april och det har gått 2 veckor ungefär sedan vi satte potatisen. De har bildat rötter i botten som ni ser. Och det har kommit massa potatisskott. Så nu ska vi ta och bryta av de här skotten och plantera dem i krukor. Vi ska bara se om vi kan hitta. Så här är potatisen. Och så har det då kommit såna här skott. Jag har brutit av alla skotten från potatisen. Och sen så ska vi då sätta de här rotade sticklingarna. Så har vi sådana sticklingar med rötter. Här är en ny stickling på gång. Som inte hade hunnit upp till ytan. Så den låter vi vara kvar och så får den komma med till nästa omgång vi skördar. Så. Då är den färdig. Och får den åka med in i värmen igen. Så kommer den att på ungefär 2 veckor producera en omgång sticklingar till. Då blev det 6, 8, 10, 11 stycken sticklingar i den här första omgången.
lite vatten, men inte mycket. De här sticklingarna kommer få bo kvar i odlingstunneln nu. Det blir så pass varmt här på dagarna och jordtemperaturen är så pass varm så att potatisen växer här ute nu. Jag har några plantor som jag har satt här i tunneln redan i höstas. Och jag har också ett litet hus här till sidan där jag har en värmefläkt, så att skulle det bli frostnätter så kan jag sätta in dem där. Så de är frostfritt förvarade. Och de behöver inte växa jättefort nu, utan det räcker ju att de rotar sig och växer lite grann så att det blir som en liten planta att plantera. Optimalt så hade det väl varit att planterat ut dem för ungefär 2 veckor sedan. Men vi har haft nattfrost i maj, vilket är väldigt ovanligt där vi bor i Skåne. Och dessutom så lyckades jag klämma in en sjukvecka, så jag blev lite försenad. Men bättre sent än aldrig, idag händer det. Nu ska jag sätta sticklingarna. Kom med mig så får ni se hur jag gör. Det här är alltså de rotade sticklingarna som de ser ut idag. Och nu ska vi plantera dem. Den här första sorten heter Rosamunda, en gammal svensk sort. Och här kan man se hur fina rötter de har. Sådana här sticklingar ger ofta inte fullt lika hög avkastning som om man sätter en vanlig sättpotatis. Men kanske 50-70% ungefär. Och med tanke på att man då kan från en sättpotatis få mellan 10 och 20 sticklingar innan man sätter sättpotatisen, så kan man ju ganska snabbt ändå få en större mängd potatisar om man har ett väldigt litet material att plantera från början. Jag sätter ungefär 3 på en meter. Samma som jag hade gjort om jag hade sagt vanliga potatisar. Här har vi krukan som jag har Rosamunda potatisen i. Det var 3 potatisar som jag fick från genbanken i Tyskland, och det är de här 3 potatisarna som jag har odlat upp de här sticklingarna ifrån. Och här är en omgång sticklingar till. Så nu finns det 2 sätt att göra. Antingen så bara tar man upp det här försiktigt, delar dem och planterar varje potatis med sticklingar. Och låter sticklingarna sitta fast vid potatisen, så man får 3 plantor till. Eller så kan man göra så att man tar bort och bryter av sticklingarna och planterar de här sticklingarna också direkt, så man får ytterligare plantor, och så sätter man bara potatisen, för då kommer den skjuta en ny omgång själv en gång till. Så att om jag nu skulle vilja ha riktigt många plantor av Rosamunda, så skulle jag här kunna få 3, 4, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 sticklingar till ungefär. Plus 3 potatisar, så då skulle jag kunna få ungefär 20 plantor till. Nu hade jag redan ganska många, så förmodligen så bryter jag bara av de här största och planterar som sticklingar och planterar resten vid potatisen. Vi får se hur det ser ut när vi vänder och delar på det. Ser ni hur mycket rötter det har bildats? Ska vi se om jag kan
Känna vad jag har potatisarna. Så. Och så här har vi en potatis. Och här har vi en potatis. Och här ser vi att vi har 2 sticklingar med väldigt mycket rötter. Så det var till och med 3. Så de kommer jag dela och sätta som sticklingar. Och sen den här potatisen med de 3 sätter vi som det sen. Här har vi en bamsestor potatis. Alltså, där tar jag av lite sticklingar från den också. Så sätter vi den med det. Och den här sätter vi också som den är. Jag ska hämta en vattenkanna sen och vattna lite på toppen på de här sista. Så rotar de sig bättre sen. Så. Ska vi se här. Då ska jag hämta en pinne och markera var Rosamunda-sorten slutar och var nästa sort börjar. Summa summarum med den här sticklingtekniken så har jag fått 23 stycken planter av Rosamunda. Från 3 sättpotatisar. Så det är rätt så effektivt. Nu så har jag 10 sorter till som jag har sticklingar på. Som jag ska plantera. Hoppas jag att det här har inspirerat er som vill prova och uppfröka potatis lite fortare. Hur ni kan göra. Lycka till med er egen potatisodling.